Björn Eriksson, du är nationell samordnare mot idrottsrelaterat våld. Du har jobbat och lagt fram ett delbetänkande. Vad är det som händer egentligen den 21 mars? Ja, utöver att det är min mammas 94-årsdag, då kan det vara samma dag som jag ska lägga slutbetänkande. Så det är en stor dag. Och det mest spännande just nu, det är ju att nu håller vi på att finslipa det här. Och utan att kunna röja exakt vad som står i det, så är väldigt mycket frågor som är preventiva, kanske lite mer än förra gången då det var repressivt. Och det är hantering av bortalagar, rena säkerhet, den goda supporterkulturen och så vidare. Allt det här som väldigt mycket berör idrottsrörelsens inre liv. Och en sak till, nämligen den kriminalitet som finns. Det är väl, vad ska vi kalla det för, den här hårda delen som har nyligen kommit tillbaka. Kriminell infiltration och så vidare. Vi har ju här under den debatt vi har haft hört bland annat då Joel Ridders från Djurgården beskriva hur han ser på de här frågorna, där han bland annat efterfrågar större ansvar från klubbarna, att klubbarna också har ett signalvärde. Har du några tankar kring det? Ja, det har jag. Och han har ju helt rätt. Alltså, tittar man på ansvarsfrågor så är det ju en tendens att vi alltid skyller på någon annan. Och vi kommer att skriva ganska mycket om det där, för det knepiga är att alla har sin bit av ansvaret. Ingen kan säga: jag är inte ansvarig, alternativt det är inte mitt fel, det är han där borta. Så vi kommer att hantera en hel del av ansvar på stadion, ansvar för att ta emot bortalag och så vidare. För jag tror den är lite underskattad i diskussionen. Jag tänker så här, Björn, när vi träffas här nästa gång om 5 år, Brottsofferveckan 2018, vad förväntar du dig har hänt inom det här området då? Jag förväntar mig att vi har ett samtal med alla de här goda supportrarna som har gjort att vi har skapat en allians mellan oss, att vi njuter av idrott. Inte att supportrar för sig, polis för sig, arenaägare för sig och risksupportrar för sig. Vi kommer inte greja det här om inte vi alla står upp för fotbollen. Det hoppas jag på om 5 år. Hoppas vi att det bidrar till det. Tack så mycket. Tack.